Därför säger jag, tro redan att ni har allt ni ber om i er bön, då blir det så. Och när ni står och ber ska ni förlåta alla dem som ni har något otalt med. Jag ska be en trosbön här nu. Så du som är med just nu, så i Jesu Kristi Nazarens namn så befaller jag smärta att gå just nu. Nu i Jesu Kristi namn. Vi befaller all sjukdom att lämna i Jesu Kristi namn. All smärta, vi befaller smärta i ryggen, kotor vara helade. Vi befaller nerver att gå på rätt plats, diskar att vara helade, fullständigt. All smärta går från fingrar i Jesu Kristi Nazarens namn. Axlar och knän i Jesu namn, smärta gå. Spelar ingen roll hur ont du har, det ska bli bättre nu. Var helad i Jesu namn. Skriften säger att vi är helade genom Jesu sår. Jesaja 53, vers 4 och 5. Matteus 8 och 17 bekräftar den profetian. Och första Petrusbrevet kapitel 2, vers 24 säger att du upp på träpålen och bar du våra synder för att vi skulle bli helade genom dina sår. Vi befaller smärta, gå nu. Var helad just nu. Nu i Jesu Kristi namn, var helad. Tack Herre för att du hör bön. Tack för att vi är helade. Och de är helade just nu. Och jag ber att du ska uppmuntra dem. Den här tv-kanalen. Skicka in ett vittnesbörd om du fått uppleva helande i Jesu namn.